Ja, välkomna tillbaka till min kanal på YouTube. Ni kanske har sett videon om den här cykeln, men den här vagnen har jag haft i ungefär 2 veckor nu och jag har glömt att göra en video om den. Och sen har jag lite utrymme här som bara har öppnats på något sätt, men i alla fall det är 20 tum hjul och däcken är faktiskt helt nya. Det här är också en ganska bra kvalitet. Jag kan se märket där. Så vad jag gjorde var att jag lastade den där då i vagnen och sen körde downhill här. Så det kommer nog på en video sen. Och så den här har typ, här kan man ha grejer. Och här också. Och ja, det kommer i alla fall vara allt för den här videon. Hejdå.